Eolus Wind har fallit ordentligt på börsen sedan 8 januari i år. Så att vi tar och plockar upp en graf här. Ska vi ta och göra en liten analys på det intressanta läget som vi har på Eolus. Det vi ser, 8 januari toppen, 300 kronor jämnt. Och sedan har vi då en resa ner under drygt 9 månader. Och det slutade med, ja det vet vi ju inte om det slutar med det, men så här långt har vi fått 144 kronor som lägst, alltså 156 kronor i nedgång. Och det jag alltid bevakar, det är ju en aktie som har tappat så mycket som cirka 50% från toppkursen. Och det har gjort att jag nu under september och oktober bevakat aktien för att se om 150-nivån håller. Sen att den överskred med några kronor, ligger inom felmarginalen så att säga. Men det viktigaste var ju att när urskakningen kom, att vi fick en motreaktion uppåt. Och den är då viktig för den har tagit sig över 150-nivån igen. Stokastik är ju då en indikator som jag lägger stort vikt och värde vid. Och börjar vi på månadsgrafen, det ser lite rörigt ut här uppe, men det viktigaste är ju indikatorn här nere i botten på grafen. Långsiktigt betyder det här att det är fortsatt fallande. Så att det gör att jag vill inte se det hela annat än en tillfällig motreaktion uppåt. I medellångt perspektiv må jag då lägga till. Och då har vi stokastikindikatorn här nere som har varit nere, upp, ner igen här i somras och så nu tillbaka nere på låga nivåer igen. Och här ser vi den här brytningen, skärningen här nere under den här horisontella 20-linjen. Värdena ser vi här ute just nu efter torsdagens börs den 14 alltså, oktober. 15,8, 12,4 står det här ute. Och det betyder att den blåa kurvan har ett högre värde än den röda, alltså glidande medeltalskurvan, den röda är bruten. Positiv signal. Och frågan vi ställer oss nu, blir det något liknande som i somras och på vågkanten eller blir det mer bestående uppgång? Jag brukar säga det att det vet vi inte i den här stunden, men en sak vet vi och det är att aktien är på väg uppåt kortsiktigt eller i medellång sikt. Och då kommer stokastik på dagsbasis in. Och den stack iväg här nu efter de senaste 2 dagarnas uppgång. 3 blir det till och med om vi tar den 12, 13 och den 14. Så det här ser kul ut. Och släcker vi ner stokastikindikatorn får vi en lite större graf. Det vi också ska lägga till det är budskapet för den här kurvan, den ljusgröna här. Det är glidande medeltalskurvan på 200 börsdagar. Den har varit stigande så att här borta så höll den mer eller mindre. Och nu så ligger den bakom den här svarta linjen, trendlinjen som jag har dragit, men den är fallande. Och det gör att i bästa fall så skulle vi kunna få upp Eolus mot 200-nivån. Exakt kan man ju räkna på lite längre fram när man ser vad som händer den närmaste tiden. Och det som också är intressant och stärker det här 200-nivån eller strax under 200 så är den här trendlinjen från 9 april i år och via 7 juli som nu är fallande och den utgör ett motstånd och kompletterat eller kombinerat med MA200-linjen. Går vi då in och tittar på 11 här och 12 hade vi i princip samma värde, var en 5-öring högre än 12. Så i princip så startar uppgången den 12 och vi brukar få 2 till 3 dagars uppgång efter lågpunkten. Och det gör ju då att vi kan ju se tisdagen, onsdagen och torsdagen som uppgångsdagar. Och lite beroende på hur man tolkar lågpunkten här 11 och 12 så kan vi då få en positiv dag imorgon också fredagen den 15. Men det som är intressant det är ju just detta att aktien har motstånd här vid 172 till 174 och det var där den var uppe och nosade idag, 171 och 40. Har vi då torsdagens högsta notering.
Och visst, den kan gå dit upp till, alltså till 172-74 under fredag. Och sedan förväntar jag mig att den backar tillbaka. Och det viktigaste i rekylen, som många gånger är 1 till 2 dagar, det är att den inte bryter ner under den tidigare botten. Gör han det, ja, då får vi börja med samma positiva känsla som det jag beskriver nu. Det är om den bryter ner under den nivån, så får vi som sagt att börja om. Och skulle den här tillfälliga nedgången, som förhoppningsvis blir tillfällig på 1 till 2 dagar, och den stannar på 164 eller något, nu hugger jag bara till, men 164 eller något sånt där, och vänder uppåt sen, så är det en andra fas uppåt, och den blir då spännande via 180-182, 180-82 motstånd och 187, och sen får vi titta här borta när den har stuckit iväg lite mer. Vad som kan ligga bakom det hela. Men det viktigaste är ju att den då, om vi får en högre botten, och det har gått 30 dagar från den lägsta noteringen, vilket innebär i det här exemplet just nu, det betyder att mitten av november får vi då en högre botten, alltså 30 kalenderdagar då, 12, 11, 12 och framåt den 15 eller senare, kan jag säga, en högre botten. Ja, då står vi för en ny uppgång. Men skulle den då falla tillbaka under den här nivån, ja, då får vi börja bygga igen. Men då kommer jag tillbaka till det här resonemanget om 50% av toppvärdet, runt 150. Sällsynt att det bryts bara rakt ner, med mindre att det är katastrof i bolaget. Så det gör att den här 150-nivån, kring 150-nivån, kan vi förvänta oss att Eolus ligger och pendlar en tid. Sen, det intressanta ska jag säga, det är att jag tänkte komma tillbaka till den här på om en vecka, eller rent av i november här, när det är dags, för att se om det blir en högre botten eller inte. Men det är lite utbildning eller kunskapsuppbyggande som jag lägger in eller överför med de här analyserna som vi kör. Och med det då, så tänkte jag att det ska vara klart med Eolus och den analys vi gör. Så på återseende och återhöra.